Är du imponerad? Jag är jätteimponerad. Jeez, Louise, ser ut som att du bor en pensionär här. Vilka linjer. Jag kan göra så. Nej. Wow. Hallå. Kul att du klickar filmen. Jag uppskattar det. Jättemycket ska ni veta. Framförallt för att jag får så mycket hjälp av er. Jag ville bara, det här är ingen garagefilm. Jag ville bara försöka sammanfatta snöslunge-historien här. Jag fick flera tips som var jättebra, som jag uppskattar så himlen så mycket. Dels gick jag och tunade här, fick jag veta. Så jag gjorde det. Jag fetade på honom igen när han går på lätten. Och direkt man belastar han då, så slutar han att rulla och slutar att baktända. Nu får han lite mer av bensin och allt är bra. Jag ger han lite extra för att så länge han tar ner så tycker jag att det är bra. För de går så varmt de här, så att det var bra om de... Om man får lite extra kylning här uppe. Sen fick jag tips som inte ska vara det. Så skulle det kunna vara att han läker avgasventilen. Att den inte stänger riktigt. Han ligger och nyp. Och då gick jag och tar ur stiftet. Och så sen ta en skruvmejsel och snurra på honom. Är det så att han är i stängt läge. Då får man dra honom så att han hamnar i stängt läge. Och så sen. Då tar man och bryter ventilen. Och ser man då att han går att röra på när han är stängd. Och då ligger han ju och rid lite grann. Superbra tips. Om det inte hade varit det så hade det säkert varit det. Så det kan jag gärna dela med mig av vidare. Ja. Och så sen har vi remmarna som också var helt slut på anvisare. Han är ju fruktansvärt att åka med nu. Alltså i förhållande till hur det var i förra filmen. Nu trycker han ju hur som helst. Det var ju som ingen hejd alls. Var på Momentum och köpte den här remmen. Oj. 13x914. A36 tror jag att han sa att han hette. På drivningen av hjulen. Sen var jag och kollade i garaget här. Och då hade jag en rem från en generator på någon gammal Pontiac jag haft. Så han heter så här. Nu får ni ta paus om ni behöver veta det. Nu fick man ju mera vatten på kvarn att man skulle behålla allting. Nåväl, torsdag kväll. Imorgon är fredag. Då blir det torpet. Hoppas att nästa klipp är där. Då mår man gött. I skotarna? Ja. Jaha. Ja, då kör du först ett innerspår så att du kom typ en meter ifrån det yttre. Och då styr du bara, styr ut i snön, för nu är det hårt, det vi gjorde sist. Han har brytt av växelspaken en gång som jag har fått svetsan. Därför är han så försiktig. Det är bra att du är försiktig, Bubbe. Om du testar att lägga foten på bromsen när du ska växla, då kommer det att gå 75 gånger bättre. Man kan ju inte berätta alla knep på en gång. Ja.
Det här är min gamla pärla. Jag vill inte låta någon annan få äran att bryta över sjön. Första gången. Eller hur? Traditioner. Nu körde jag över en sork. Jag hann inte se det, lilla vän. Hoppas det går bra för dig. Ja, du kan inte bo där. Hoppas du förstår det. Du får ta i mitten emellan de här två vajrarna först. Och så håller plogen på den här höjden. Och så kör du. Men du får liksom, alltså styr ut det så att det vräks av. Och så sen så måste vi upp på det här. Ja. Här då. Minus 11. Ja, vad är det? 3 veckor sedan, åtminstone. Bara isen under. Jag får ju över nu med 550. Jag vet ju att det är ingen risk. Han är legat en månad nu. Men jag vill inte att pojken ska brassa över. Det var, jag tror att det var någon flövatten mitt på. Det skulle bli jättemycket plusgrader imorgon. Eller ett par tre i alla fall. Och det skadar faktiskt inte. Det skulle behövas. Så jag tänker att det är bra att man får köra igenom stöpan så att det fryser i det här spåret som vi kör över. Kör upp då! Nu drar vi och käkar pizza! Ja. Typ iskant med
Det är ett par grejer vid första. Så här första känslan. Då har jag pratat om förut. Skidorna gillar jag inte det minsta. Sen. Det här är ju smak och tycke. Dels vill jag ha. Jag står ju alltid och kör. Så jag vill ha den här vinklad framåt. Och sen ska jag vilja flytta på. Styra in allt det här. Så att man får ha som inget jag vill hålla längre in. Och då. Nu är man ju som med fingret här under. Man får inte tag in där som man vill. Sen måste jag spänna på den fram. Slacka på kanske ballatarymmen lite grann. Jag vet inte hur det ser ut här. Jag har inte kollat. Jag ska spänna på den här. En aning. Jag tror jag har någon verktyg. Eller ett par tre stycken som ligger. Jag tycker den känns halvtung på skidorna. Men det kan också vara en. Att man är lite ovan. Och så att jag inte håller på att ha händerna som jag vill. Det är svårt att filma, men det spelar väldigt vackert. Lite olyckligt för upplevelsen här att röken från bastun att det drar på sunnan idag. Det syns inte. Men det får man ju en skönt av norrskenet. Jag switchar om till fotoläge. Here I come. Oh, here I come. Oh. Hey, Robin. Ingen trafik. Det är en nackdel om man inte kör förbi någon bil innan vi hinner sätta ihop någon här. Kan jag bli lite guppigt. Det var mer det värsta. Men vilken morgon. Fantastiskt. Varenda höst är man som orolig att om inte man har varit här på några veckor att det är någon björn som har gått i det här inne. Det är ingen fröjdefull tanke. Men när tiden är slut för det. Det är lustigt det här med filmandet. Man skulle kunna tro att det tar bort lite av upplevelsen. Men snarare är det tvärtom. Man tillåts att stanna upp och förundras över hur vackert någonting är. Jag har lite svårt att leva i nuet faktiskt. Men just när det är... Det här det bidrar till det faktiskt. Att man har med sig en kamera när man går och hämtar veden till exempel. Jag tror det var the golden minute när jag gick ut. Nu håller på att luckras upp. Så ljudet. Hej.
Integritet och så, diskutera det i alla fall, men det är också väldigt svårt. Det är det. Man inte vill föra fram en bild av... Lite vatten där längre bort. Vill du ha mer? I underbrädan där, en av de här, vad de heter, de där, jag måste kolla vad de heter. Jag ska se. Nu ska vi ut och laga oss med mat. Av allt att de har en gråsparv. Det är som tuff. Ja, jag vet. När han pickar på fröna för att öppna fröna. Jag trodde det var för att det var slut på mat. Jag fyllde ju på igår kväll. Ja. Hoppas det smakar. Fortfarande inga bilar. Det är någonting. Den ska jag flytta på. Det här är start. Startfunktion. Han behöver inte sitta här egentligen. Det ska jag komma åt om det är i backen också. Jag kanske flyttar på den.
på berget här. Det är tanken. Det är något surhål här för man kommer av myn, så jag vill vara lite beredd på det. Jag lägger bort dem. Köra upp här framme. Ja, spännande. Ja, vad tror ni? Ska vi ge oss på det här? Ja, men jag kör upp först. Kom hit. Du får vara cameraman. När jag har försvunnit i fjärran, då kan du ju stänga av. Kommer jag inte tillbaka för en kvällning, ring till Search and Rescue Helicopter. Där. Så hoppas jag hoppas det går bra för henne. Va? Då tar jag den. Ja. Jag får Olivia hålla i den. Ja, gör det. Ja, men det gick bra. Det är ganska brant och det är ganska bottenlöst. Så ser det gå det här. Jag tror jag tar Olivia på nästa svänga. Det är alltid bättre då man ser det man har kört. Ja, ner igen. Vad gör du? Tja! Hej! Vilket busväder det var här uppe. Ja, gud,
Det ska blåsa 16-17 sekundmeter ikväll. Det är en ganska stor risk att vara här uppe nu, för att nu börjar på blåsa. Och de här träden, de har ju snö som sitter fast i dem. Och då kan de ju smälla av, det vill man ju inte vara med om. Jag tror vi måste köra ner igen, för hitta ett nytt ställe. Vi far ner på myren där. Det var några riktiga surhål där som har kommit fram nu när snön har legat i spåren ett tag. Ett lyse. Där kom nästa, ja men skönt. Ja, om det inte var för att man skymtar hustaket där borta, så är det här bästa fikaplatsen. Mm, det är inte för nära. Nu har vi med en tur ändå. Ja, men det sista vi gjorde på förra säsongen, det var ju att köra ner plåttaket och lägga på det här. Det har ju stoppat bra i sommar, får man ju säga. Jag var ju hämtat den här då. Det här med spillolja för eldare, det är ungefär som autotune för sångare och sångerskor. Det blir som alltid bra. Ut och brak. Försök att få en idyllisk film här. Sen vi kommer hit nu, då har det legat ett snömoln över Hemliden. Det är precis det här jag pratar om. Det är ett bra exempel. Jag ligger kvar där över och bombar på med snö. Precis som det var här uppe tidigare idag. Här har det inte snöat någonting. Du då, Parisen? Det är gott. Det är gott. Vad har du för recept på bacon parisare? Pickles. Smörgås pickles. First French, sen smörgås pickles. Intressant. Jag ska ta lite räksallad på ena sidan, tänkte jag. Akta, det kan ju sticka upp ganska mycket stobbar här. Jag ser om du ska sticka hål ena på ena sidan med räksallad och lite pickles. Just det, spännande. Hej. Och så lite... Nej, jag håller på det. Green garlic. Green garlic. Ja, den där tyckte jag ju var jättedålig faktiskt. Tyckte du? Ja. Smakade både green and garlic. Så där ja. Det här är de sämsta. Pålägg med paris. Ja, det är helt otroligt. Jag håller med. Kom så mycket. Vi fick lite av allt. Ska vi inte ha lite ketchup och påskjulmust också? Nej. Så. Okej. Det var säkert bra. Få ett utlåtande på en gång. Live reporting. Nu rinner det ut och bak. Passa, passa. Jeez Louise. Mm. Var det gott? Mm. Det kan du ge det på. Väldigt bra. Trevligt. Talgbolla. Det är skönt att få dem under tak. Nej, det ska bli 5 grader varmt. Och så 17 sekundmeter.
ikväll. Det känns ganska osannolikt, men faktum är att nu är det ju minusgrader. Och det regnar ganska mycket faktiskt. Det är varmt här, kallt är det. 3 minus och regn. Det gör man sig bäst om man håller sig under tak. Hallå? Ja, det har varit jättefint. Hon är så duktig, mamma. Afterskoter. Åh, hej då. Kolla här. Den här stolen håller fortfarande. Dansk öl. Den är bra. Det är nästan. Tur det är en vägg här bak. Vad säger du? Det är tur att det är en vägg här bak ifrån ja, skulle tippa med stolen. För först att tippa ut. Det kan ha kört någon bil där. Jag glömde kolla. Jag tror att det är en i så fall. Nu var det här ett dygn kan man säga. Mm. Ja, jag för statistik här. Jaha. Det är bra. Men när de sätter på en tull, men vi tjänar inte så mycket på det. Det är ingen trängselavgift. Nej. Ja. Skål då. Skål. Skål, skål. Efter en bra dag. Verkligen. Premiär. Ja. Lite skogsbad. Mm. Mycket skogsbad. Mycket skogsbad. Ja. Tjena katten. Du är en fin katt. Mm. Måste man gå ut och göra rätt för sig. Upp till vedboden då. Fånga och sorkar. Men en låter vara. Han som bor nere i skoterspåret, han behöver vara där. Han håller efter spåret åt mig. Han låter vara. Okej. Okay. Mysigt. Mm. Vet du vad det bästa är, Madde? Vet du vad det bästa är? Nej. De här helgerna vi har nu, det är ju helt och hållet dessutom bonussäsong. Han har inte ens börjat än egentligen. Nej. Det är länge kvar, menar du? Det är länge kvar. Länge kvar. Här är den bästa bastun. Vilken då? Ja, men den som man rustar för då man fortfarande är uteklädd så att säga. Vad händer? En bergatroll. Jaha. Det är bara Madde idag. Men det är inte så bara. Arvid och jag bastade igår. Då hann inte hon vara med riktigt. Hallå? Ja. De vill äta lunch ute.
tyckte det såg ut som att det blåste lite väl mycket, men det var väldigt behaglig temperatur. 1,5 plusgrad. Det är det här som är vitsen med att jag får att köra över spåret nu, även fast det var, eller det är just det som är anledningen, att det är vatten på isen där ute. För att dels så blir det ju vattnet blir då till homogen is som ansluter till kärnisen, och så sen när det inte ligger någon snö blir isen ändå tjockare. Mäta på alltså på stativet. Jag glömmer ju alltid tumstock när jag ska kolla sen. Men jag uppskattar det till ungefär 3 decimeter. Det var det tjockt. Tjockt med snö. I spåren han låg som vad heter det? Bron uppe i Stornäs. Sjung ju då. Härligt med friska vindar. Skönt att det inte är så kallt. Där uppe ser man ju stugan förresten. Eller torpet ska jag säga. Och vi ska ge det. Här var det så himla mycket snö. Det är jag inte riktigt förtjust i. Det ska vara kallare i veckan så att vi får bekymmer med att köra på den här delen. Jag kommer inte gå mer. Det är så tungt att gå. Helt sjukt. Fint men blåsigt. Andra år har vi ju kört. Vi har ju hållit på här utan att vi har haft ett riktigt vindskydd. Vi har ju som sett ut det som den bästa platsen. Och det fanns även några lämningar av några grill påminnelse om det är från någon jägare eller från någon fiskare eller från någon som har haft det bra här. Ja, det har de ju haft allihop förstås. Men då kände vi att det var nog ingen dum anledning, för det är som på en liten nudde så att man ser en över här då. Om sommaren, det går ju stor ner där bakom hemliden och det här, så att det är ju skitmysigt här. Men det är svårare att ta sig hit. Då gick jag och Arvid för att se hur det skulle kunna gå och göra någonting. Och då såg vi att det gick och köra upp med skotern där borta. Där diker in ut. Så då gjorde vi det. Och nu har vi ett spår upp. Vi har ju även, då ligger det till som så att vi har några stenar som vi ska göra en grillring utav. Som väger typ 100 kilo styck. Som jag har gruvat för att släpa hit, men nu går det lättare. Nu kan man, nu får man som, om man får upp dem upp på den där nivån, då blir det som utförsbacke hit ner. Istället för att man ska börja där nere och ha upp en 2 meter upp i luften. Det kändes ju extremt jobbigt. Och det får sammanfatta den här helgen. Ett tips är från torparna. Ha det bra. Det är bara så. Jajamän. Ha det bra. Ha det bra, ja. Om ni inte prenumererar. Nej, jag är inte färdig. Om ni inte prenumererar så får ni gärna göra det. Om ni inte har tryckt på gilla än, det måste ni göra också. Det uppskattar vi att hjälpa kanalen. Tack ska ni ha, ta hand om er. Hej då. Hej då.
får klippa bort mig.